Är du upprörd över de ständiga sprängdåden i Sverige? Det borde du vara. Och antagligen dubbelt så bekymrad som du är. För vi människor har en storslagen förmåga att vänja oss vid nya, frekventa fenomen. Förra året skedde 90 sprängdåd. En sprängning var fjärde dag. Det är inte rekord. 2019 nåddes 100-strecket redan i november. Då sa kriminologen Amir Rostami, det här är en exceptionell nivå för ett land som inte har en lång historia av terrorism, eller inte befinner sig i någon form av väpnad konflikt. Ta in det, Sverige liknar delvis ett land i väpnad konflikt. Totalt blev det 133 explosioner 2019. Året därpå sjönk de till 107 och år 2021, mitt under pandemin, var de 79. Efter det har trenden alltså vänt uppåt igen. Natten till tisdag var det dags igen, på Södermalm i centrala Stockholm. Människor vaknade i chock, larmade polis och duschades av splitter från krossade fönsterrutor. Skadade husfasader, stor polisinsats, avspärrningar, bombtekniker på plats. En närbelägen skola utlyste ett särskilt informationsmöte. Denna gång drabbades en krog. Varför vet vi inte, men det kan tjäna som påminnelse om att Sverige inte bara dras med lättkränkta unga gängmedlemmar som bombarderar varandras trappuppgångar. Sådant som utpressning mot näringsidkare och krav på betalning för beskyddarverksamhet är också ett faktum. Ett skäl till att det sprängs så mycket är sannolikt att risken är så liten att åka dit. Sverige har få poliser och tystnadskulturen griper omkring sig. Ett sätt att råda bot på detta är att sätta upp fler övervakningskameror. De kan förebygga och upptäcka brott och göra det lättare att få de skyldiga gripna och fällda. Men de måste vara lättare att få sätta upp. Sedan 2020 får polisen sätta upp kameror utan myndighetstillstånd. Det borde även kommuner få göra. Idag måste de söka tillstånd hos Integritetsskyddsmyndigheten, IMY. Men det tar en evinnerlig tid att få ett beslut. I november 2021 skickade Stockholms stad en ansökan gällande 4 kameror i Husby, Akalla. 9 månader senare hade IMY inte ens påbörjat handläggningen. Dessutom är det IMYs överordnade syfte att skydda fysiska personers integritet. Inte att få bukt med den grova brottsligheten. Men det räcker inte att slopa tillståndsplikten. Reglerna för när kameror får sättas upp måste vara ändamålsenliga. Kraven får inte vara skyhöga. I Tidöavtalet öppnar man för att sänka kraven för när polisen får sätta upp kameror. Man vill exempelvis ta bort kravet på att en plats måste vara brottsutsatt för att få övervakas. Det är utmärkt. Samtidigt bör regeringen se till att kommunerna slipper tillståndsplikt och får regler som passar ett land som delvis liknar ett samhälle där det råder väpnad konflikt. För så här kan vi inte ha det.